Hej, jag heter Mulle Mac. Skriv ditt namn så kan vi sätta igång. Har du byggt förr så klickar du på ditt namn i listan. Då var det bara att börja bygga då. Ska vi köra igång då? Allt du behöver ligger ute på skrothögen. Snyggt byggt, klart för start. Rulla ut och rulla på. Mulle Mäck bor med boxen Buffa i ett skogsby bortom en sjö på branten av ett berg vid vägs ände. Vad synd, ingen post. Den här delen kan du inte göra något med just nu. Looking good, som vi säger i Amerikat. Det funkar om man vill. Ja, nu är det slut på bensinen. Det är bara att vända om. Men, vad är det där? Precis vad jag behöver. Titta, nu har vi fått brev. Skynda dig att öppna. Kära Mulle, en liten tur till Vallön skulle väl vara trevligt. Nej du, något är galet. Vill du sluta spela? Klicka här.